Hallå kamrater. Ja, det är då någonting för 150 press del 21. Jag har koll på vilken del det är. Kommer väl täcka många bollar, så det kommer inte vara så mycket att jag drabblar. Jag har faktiskt skrivit ner en liten lista så jag ska kunna ta mig igenom snabbare här. Och ifall jag tar 2021, året som väntar, där vi är allihopa. I enkelhet, hur det kommer se ut för mig, det är jag är än så länge jag är hel och frisk och bra och allting är fantastiskt. Axlar gör inte ont, bröst gör inte ont, underarmar gör inte ont, huvudet gör inte ont. Jag har ju en höft som bråkar då, men den påverkar inte bänken. Den är lite sådär från och till. Nu vart den lite irriterad igen, men där tar man, vill man veta mer om det så får man titta på marklyftsatsningen. Men annars så har jag ingen att klaga på, träning och bra, hade väl en liten dvala, men mer eller mindre vad som väntar om vi tittar på det. Så är det att jag nu om mindre än 2 månader så kommer min fru föda barn. Och så det kommer bli lite, alltså det är första ungen jag får. Så det blir första gången jag blir pappa, det är jättekul och allt med det. Men för att liksom hålla sig till träningen så får vi se, jag räknar väl med att man får ge och ta och se lite vad det blir. Men jag vill väl tro att det blir väl ungefär en vecka som kanske blir helt hållet från gymmet, ifall det blir några dagar där på plats och lite runt omkring där. Och sen kanske att man får vara hemma några dagar och se efter allt. Det får man se helt enkelt. Det kanske handlar om att jag inte missar ett enda pass, eller så kanske jag blir flera veckor. Det får vi se helt enkelt. Men det är något som i början på mars kan bli att det blir lite, att det stannar av lite. Sen efter det, så vad gäller tävlingar, så jag har inga, jag går inte runt och har några förhoppningar. Jag hoppas givetvis att vaccin, corona, alltihopa, det här ska nå ett potentiellt slut under året. Men jag vill inte heller vara, vad ska man säga, blåögd till det. Det kanske är fel, det kanske är för hård, jag vet inte. Det är ju ingen som vet någonting egentligen, men Svenska Styrkelseförbundet har sagt fryst alla tävlingar fram till, eller fryst verksamheten fram till mitten på året egentligen då. Och det tycker jag väl är rätt. Jag har att vi kommer komma igång med någonting innan. Vad gäller internationella tävlingar, jag tror inte att det kommer bli något sånt. Om så tror jag det är så här, det är liksom VM i bänkpress går i Kazakstan. Jag tänker inte åka till Kazakstan 2021 för att tävla i bänkpress när världen ännu inte har hunnit få liksom vaccin, som det ser ut som att den kommer inte kommer att få till dess. Så nej, det kommer inte. Och har man sett Borat, det nya Borat, då vet man också att man inte bör åka till Yasomat. Då förstår man ett och annat. Då vet man mer än många andra vad gäller corona och Kazakstan. Men så det är det. Och så jag kommer träna på. Jag kommer träna för att bli stark. Jag kommer inte hålla på och göra några så här toppningar. Även om inte, jag kommer inte topp om det inte finns någon tävling. Jag gick upp och lyfte tungt. Och gjorde 2,35 bänk här. För precis i början på januari. Och det gjorde jag från ingenstans. Det var samma dag, så vart jag okej, vi får barn i mars, jag tränar på. Jag kanske, jag vill veta hur stark jag är. Jag vill veta hur stark jag inte är kanske framförallt. Vad gör jag i en touch and go bank bara från ingenstans rakt upp ner. Först gick ju tanken att göra med stopp, men sen tänkte jag, om jag vill testa igen om ett par till månader och se vad jag gör, om jag pausar idag, då kanske jag har en kort paus eller en lång paus. Och är det på tävling, då är det skitsamma. Ibland har man en dubbelt, jag har tävlingslyft. Det jag har haft, när man bryter ner lyfter och tittar, där man har haft, tror jag, typ 2,8 gånger så lång paus som jag haft på andra tävlingar. Så en tävling, ett pauslyft säger liksom en touch and go, då har du inget att diskutera. Och är det på träning, då är det skitsamma, för du är inte på tävlingen då. Så jag bara, men skitsamma, jag kör touch and go. Då är det ganska enkelt, röven i bänken, ner i bröst, upp på raka armar. Inga konstigt, så 35 där. Det var väl, någonstans så tror jag att jag gör typ, jag gör nog nära 2,50 touch and go. Den dagen var inte en sån dag. Det hade likväl kunnat vara. Jag tänkte jag gör minst 2,30 och absolut inte mer än 2,50. 2,50 kanske var lite för hårt spänt båge. Men sen är det så också, vikterna jag använder, de väger minst 20 kilo. Jag väger fast en av vikterna. De är urborrade, för de som har tänkt på det. De är urborrade och det är för att de vägde för mycket. Sen la jag en sån på vikt på vågen och tittade och de vägde 2,1 en av dem. Och jag vet att de väger minst 20,0. Och sen det är fortfarande inte så att det var så, oj det var 2,45. Så var det absolut. Vi kanske säger att det kanske var någonstans, ifall det var mer så var det, jag tror inte att det var över typ 236,5 eller något. Jag vet att femmen också väger typ 5,1 egentligen. Som jag hade på stången. Men och jag kör med dem aktivt i bänken för att jag vet att det är lite tyngre. Så det är liksom som sagt, det kanske är ett kilo mer. Och det spelar ingen roll i sammanhanget.
Så det, och jag var inte jätteexplosiv den dagen, jag var seg. Men saken är, när man är seg och explosiv, ens toppstyrka, det händer inte så mycket med det. Ens toppstyrka är, man har sin toppstyrka. Har man inte en superbra dag, då kan man ligga lite under den. Och har man en jättebra dag, då kan man kliva lite över det. Och liksom bara sådär. Så det är ju vad det är. Hade jag gått, nu gick jag ganska små steg, det var 20, 30, 35. Hade jag gått, jag vet inte, 20, 40, det kanske hade inte gått heller. 35 var, 35 kändes som en ärlig vikt någonstans av det jag gjorde. Så vi får se, testa väl igen den touch and go bank. Tänk jag, om det inte blir för mycket ifrån och om och men kring förlossningen. Men det får vi se. Så det är det, just nu tränar jag bara, jag kommer inte gå upp och lyfta, jag kommer fortsätta min träning. Sen tar jag en dag, okej, nu maxar jag och ser vad som händer. Barbells har också kommit med en ny smak, jag tänkte då. Vi får nu tysta och lyssna här, för det är ganska roligt att stå heaven här. Och sen öppnar man. Ah, det är roligt, det är kul att få sådana här. Ni kan vinna en låda sådana här. Det är då salty peanut vit. Det är alltså a brother from another mother till den här. Och jag kan väl öppna en sån här. Den ser ut, den är vit. Vi tror det här var den tredje vita chokladbaren de kommer med. Så det såg inuti, om det syns. Det är salty peanuts, helt enkelt med vit choklad. Det är vad det låter som. Gillar man vit choklad och gillar salty peanuts, då får man gilla den här. Du kan vinna en låda istället för att hålla på massa YouTube Instagram, så kör vi tävlingar på YouTube direkt istället. Nu har vi nått över 10 000 prenumeranter på YouTube, så det finns uppenbart ett intresse. Så det är jättekul att ni är så många som tittar och har koll. Så det ni gör det att, helt enkelt, vi kan göra det så enkelt. Det är då 2021 nu. Skriv vad ni har för mål i styrka. Vi kan ta bänkpress, vi sitter ju i en bänkpressgrej där. Skriv vad ni har för mål att ta i bänkpress innan året är slut och vad ni gör nu. Jag behöver inte vara med den där, bara skriv där. Vill ni lägga till någon kommentar, gör det, varsågod. Jag kommer lotta ut en av er helt oberoende på prestation. Och så tar vi det därifrån. Och det är som sagt, gör det här på YouTube-kommentarsfältet, så plockar jag därifrån nästa gång det kommer ut en sån här video. Någonting 205 kilo bänkpress. Så tar vi ut vinnaren där. Problemet varför jag inte. Sen kör vi så här också. Från att den videon där jag presenterar vinnaren kommer ut, kör vi 10 dagar. Ni måste höra av er till mig på Instagram, mail. Säga hej, jag har vunnit, bla bla bla. Och ni måste höra av er inom 10 dagar. För det som hände, varför jag slutade med de här tävlingarna, det var för att jag var på, folk hörde inte av sig tid. Sen hörde jag folk av sig. Och jag var, det var i somras, jag hade semester, jag var borta, jag gjorde ingenting. Och så fick jag inom 3 dagar, för jag hade haft 2 olika tävlingar, 3 vinnare i varje tävling. Och folk hörde av sig och inom 3 dagar så skulle 6 stycken ha sina. De sa hej, jag såg att jag vann, bla bla bla. Och då var så att den senaste videon där jag presenterade vinnare, det hade gått över 3 veckor. Videon innan dess hade gått över 5 veckor. Och plus att en av dem skrev, hej, jag vann, varför har jag inte fått det här? Och då, ni måste höra över till mig så jag kan få uppgifter och skicka hem det här till er. Så jag har varit lite less och slutat med tävlingen, jag orkar inte, varit för mycket jobb. Så 10 dagar från att videon har kommit ut så måste ni, det jag presenterade vinnaren, måste ni höra av er så jag kan ta det. För annars blir det jättesvårt, jag vet inte vem ni är, vad ni vill ha, vad ni har vunnit eller någonting. Det är svårt att hålla koll på när det går så lång tid. Så där har ni det i alla fall. Kommentera era mål så kan ni vinna en låda. Baserat på hur många kommentarer jag får så kommer jag lägga ut fler vinnare. För att kolla på träningsvolymen då. Jag har ju inte, för det som har följt haft koll på träning, så tränade jag betydligt hårdare i somras, höstas. Volymmässigt, det var mer träning. Den har inte kommit upp än, och det var för jag tog ett uppehåll i november, när tävlingen och allt varit inställt. Tog ett uppehåll, kom tillbaka. Jag kom inte tillbaka efter det riktigt där. Så jag körde väl på 7-8 veckor. Tyckte liksom jag var sliten hela tiden. Jag fick ingen sting, jag har haft problem med sömnen också. De har gått lite hand i hand. Jag har haft jättesvårt att sova. Jag börjar bli bättre med det. Jag har haft svårt att somna, och har jag väl somnat så jag vaknat tidigt. Så jag har sovit, ibland har det kunnat gått en vecka, och det längsta jag sovit på en natt har varit typ 5,5 timme. Och det är den längsta natten. Men det är uppstyrt, så det behöver vi inte prata mer om. Jag blev mycket bättre i alla fall. Och träningsvolymen jag har, så det sover dåligt flera veckor i sträck, i kombination med att jag tränat också. Så, men nu känns det som att allting är på väg. Jag tycks tåla min träningsvolym. Veckan som var nu, som jag precis genomförde, och även veckan, inte veckan innan, men veckan som var nu, så körde jag högsta träningsvolym på väldigt länge. Och jag känner mig jättebra och fräsch, och det känns som att jag är på väg nu tillbaka. Och den kommer ticka på nu. Så det om det. Sen också, mitt i alltihopa det här, så var det att jag blev så fet. Jag vägde liksom 100, jag tror jag hade senaste noterade vikten 14 december, då vägde jag 104,8. Sen slutade jag väga mig och vips så vägde jag 110,2 första januari. Och jag var inte inaktiv under den här tiden, utan jag var aktiv. Jag sprang liksom, jag vet inte, jag sprang om det var typ 23, 24, någonstans där vid juldagarna.
så var jag ute och sprang över en mil på liksom så här hyfsat tid för att vara en tjockis. Och jag är ju aktiv fortfarande, så det var ju, jag gick upp och jag åt för mycket pepparkaksdeg typ helt enkelt och rörde mig för lite. Jag rörde mig väldigt mycket, men jag åt väldigt mycket. Så jag kan inte säga att jag rörde mig för lite, det var att jag, eller egentligen gjorde jag det, men ja, ni förstår tror jag. Så jag håller på att ticka ner med vikt nu. Det är inte heller, när man har sånt överfett som jag, nu kanske jag inte ser fet ut så här när jag sitter härifrån upp, men jag har väldigt mycket bukfetma. Och det är inte bra med bukfetma på något sätt, utan det är farligt för hälsan. Så jag försöker trappa ner i vikt. Jag har gått ner i vikt här nu. Vägde den lägsta noteringen sen 1 januari tror jag är 105,6. Jag har varit nere på, och det var också, jag trodde att de här 110 kilo skulle bara rinna av. Nej, de hade satt sig för att stanna. För sen var det så här, 3 dagar efter när jag hade rört på mig mer, ätit mindre, då vägde jag 109,1. Och då var jag så här, hur kan jag ha sprungit varje dag i 3 dagar, gått mycket promenader, tagit bort allt godis och sen ändå väga, ja, märkligt. Men det är så, när man har, när kilon har satt sig för att stanna, då blir det så, då ramlar de inte av lika lätt. Jag trodde verkligen att jag skulle tappa typ 5 kilo på en vecka, för det är inte orimligt att göra. Men så träning kommer ticka på. Sen vill jag också ge lite spotlight här till. Jag tränar ju folk just nu, tror jag har 18 stycken online-klienter som man kallar. Folk som ger mig pengar för att jag ska ge dem program och feedback i sin träning. Och det är en kille som jag har hållit på med nu i snart 2,5 år. Och han tickar på. Han hade en bänk gick jättebra i början. Sen planade den ut och nu är vi tillbaka och förbi i bänken. Jonas Gärdeman heter han. Här har vi en video när han gör 11 repetitioner på 165 kilo. Han har gjort 200 på tävling. Vi började träna tillsammans september 2018. Och SM 2019 gjorde han 200 på tävling i styrklyfts SM då. Sen därefter planade bänken ut av anledningar. Det var framförallt att han inte hann träna ordentligt. Han låg ute på jobb mycket. Sen när vi fick igång bänken igen så har den bara tickat. Så han dalade lite där, gick ner. Och sen fick vi tillbaka den upp och sen nu förbi då. Det var en prestation jag ändå ville lyfta fram. Och jag tränar ju då, det är 18-19 stycken jag tränar, online-klienter som jag har. Och det är det som är min primära arbetsuppgift. Det är så jag tjänar pengar, det är så jag betalar hyra. Sen tränar jag folk på gymmet. Alla som är med och tävlar och tränar på Hallsbergs AK hjälper jag gratis. Och sen finns det program att köpa dem. Men det var bara det om det. Jag vill lyfta fram Jonas primärt här. Kul att se att det går fram. Jag vill också givetvis prata om min egen podcast. Jag har en podcast som heter Tyngre Kraftsport. Där har jag haft med Ovelekt avsnittet kan jag rekommendera. Annika Selander med senast, för att vara inne på bänkpressspåret. Och det kommer förmodligen komma en väldigt oväntat avsnitt nästa vecka. Vi har pratat om det, jag och gästen, som är Sofia Valdemarsson. Vi ska förmodligen spela in på tisdag eller onsdag, om jag har förstått rätt. Och ämnet är egentligen, jag ska inte säga brygger i bänkpress, utan kort lyftväg i bänkpress. Och Sofia då, som har en väldigt kort lyftväg i bänkpress, hon och jag ska diskutera det här. Och det kommer nog vara, jag tror folk inte kommer vara beredda på vad som kommer sägas där. Jag tror att man inte, ja, nej, men jag hoppas att det kan vara en liten kioskvältare det avsnittet. Men nog om det. Ja, sen, ja, det finns fler saker jag skriver på upp här, men jag kan låta dem vara. Vi behöver inte ta det. Som sagt, den här kan man vinna. Kommentera ditt mål och vill du köpa den här eller något annat till? De säljer på tyngre. Länk nedanför, första länken. Handlar inom den länken för Johan Hacka. Du har sagt mitt om det. Tack för att ni tittade, snart ska jag iväg och köra marklyft. Hej med er.